Så den här näshjälmsfågeln, nu sa jag fel. Men varför är det alltså dyrare med, nu kommer inte jag ihåg hur man ska säga det heller. Man kallar det här just från Näshornsfåglar. Ja, så hjälmnäshornsfågeln. Det är inte helt Nej, precis. Hej hej! Hej och välkomna till WWF TV. Idag så står jag här med Louise Karlsson och vi ska prata om näshornsfåglar. En liten tungvrickare där. Näshornsfåglar och att de riskerar att bli av med näbben ganska ofta. Men först, vad är näshornsfåglar egentligen? Ja, näshornsfåglar är en familj med ganska många arter. Det finns hela 62 arter där 30 stycken lever i Afrika och 32 stycken lever i Asien. De har långa, kraftiga, böjda näbb. Och ofta så har de också en extra grej som man oftast, som ett horn, eller som man också kallar en kask som sitter uppe på näbbet, som kan vara i olika färger, och det är det som gör det karaktäristiska för näshornsfåglarna. Det är därför de heter näshornsfåglar. Precis. Varför ser näbben ut så? Olika anledningar. Dels så förstärker den här kasken ljudet, eller dess läten, som kan hjälpa till att attrahera honor, till exempel under parningstid. Det sägs också att vissa arter kan använda lite för att när de bråkar, när hanar vill konkurrera om honor till exempel. Så det finns lite olika anledningar varför man tror att de har de här kaskerna. Många utav arterna är stora och man kan höra dem komma på långt håll. Man hör vingslagen. Det är jättekul. Och du har sett dem, antar jag? Ja, jag har sett många olika arter och det är helt fantastiskt. Och ofta så vet man vad man ska leta efter dem när det finns ett träd som har fått frukt. Speciellt fikon gillar de. All right, så det låter ju som att de är en ganska så häftig syn. Verkligen. Och inte så jättesvåra att stöta på om man väl är på rätt ställe i världen. Så att säga. Precis, de börjar ju bli ovanliga tyvärr, och vissa arter är akut hotade idag, som hjälmnäshornsfågeln som har en av de här största kaskerna. Det var en till tungvrickare. Ja, precis. Och den här kasken då är också solid, vilket är ganska ovanligt för de flesta är ihåliga. Så den här näshjälmsfågeln, nu sa jag fel. Så hjälmnäshornsfågeln. Det är inte helt Nej, precis. Hjälmnäshornsfågeln, den är väldigt eftertraktad idag och den är så nära på att bli utrotad. Och vad är det då huvudfrågan i dagens avsnitt? Varför vill man sno deras näbbar helt enkelt? Vad är grejen? Ja, man kallar det här just från just från hjälmnäshornsfågeln då, så använder man kasken och karvar ungefär som att med elfenben. Att man snider ut olika vackra amuletter, eller man använder det i smycken på olika sätt. Så det är där som den här stora efterfrågan finns. Så att den är lite ersättare för elfenben, kan man säga? Ja, till viss del. Och i Kina under vissa år så har man sett att det har varit värt 5 gånger mer än elfenben. Oj. Så att det kan kosta många $1000 för olika amuletter att köpa när det kommer från näshornsfåglar. Men varför är det alltså dyrare med, nu kommer inte jag ihåg hur man ska säga det heller, näshornsfåglarnas elfenben än original elfenbenet? Dels är de här smyckena och amuletterna man gör otroligt vackra, för det är fin gul och stark röd färg. Och sen också när det har varit svårare under vissa tider att få tag på elfenben, när man försöker stärka upp att minska tjuvjakten och minska den illegala handeln med elfenben, då har man också försökt hitta andra material som substitut, och då har just näshornsfåglarna råkat illa ut. Så att när vi blev för bra på att skydda elefanterna helt enkelt, då delvis ja. Det blev det så här. Men det som är så spännande också med näshornsfåglar, det är att de bygger ju bon i stora ihåligheter. Och när de hittat då ett bohål och där de vill lägga ägget, så går honan in i det här hålet och sen så murar de igen det, så att det finns bara en liten spricka där honan kan sticka ut sitt näbb, eller hanen kan sticka in sitt näbb och mata honan, och sen även ungen då när ungen har kläckts. Så honan är extremt beroende av hanen under äggläggningen och när hon ska ta hand om ungen. Det där lät lite läskigt faktiskt. Får hon någonsin komma ut igen? Det är ungefär 3-5 månader stannar hon där inne beroende på vilken art det är. Men det är lite läskigt då, för om till exempel hanen blir tjuvjagad eller skjuten,
då kommer ju också honan dö och ungen. Kört. Vad finns det mer för sorters näshornsfåglar? Ja, alltså det finns ju då 62 arter och det är inte lätt att komma ihåg så många utantill. Men vi hade ju hjälmnäshornsfågeln och noshörningsnäshornsfågeln och sen den större näshornsfågeln. Men sen måste jag läsa några andra då. Orientnäshornsfågeln är ganska vanlig. Sen finns det knölnäshornsfågel i Indonesien. Den är fantastiskt vacker. Även sundanäshornsfågeln i Indonesien och Malaysia, fantastiskt vacker. Sen så har vi också så här rostnäshornsfågel, hjälmnäshornsfågel har vi sagt. Ja, det finns många olika arter. Men då så, då har vi lärt oss ett nytt ord kanske, i alla fall jag. Näshornsfågel och hjälmnäshornsfågel och alla andra. Tack och hej!